Men jag tyckte att det var typ det roligaste för att man märker ju så på något sätt. Jag vet inte, jag har ju ingen erfarenhet av det här. Du kan ju liksom si och kipsa kläderna. Men det enda jag kan göra är att man såg ju dem bara. Det är lite mer det jag är bra på. Now we're talking Swedish. I like Swedish.